Varmt välkomna hit idag. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd på tankesmedjan Futurion. Idag så har vi rubriken på vårt seminarium som heter Parterna och politiken. Hjärtligt välkomna. På senare tid har den svenska arbetsmarknadsmodellen varit i fokus. Inte minst sedan IF Metall då varslade om strejk på Tesla. Konflikten har fått vissa debattörer och politiker att ifrågasätta partsystemets legitimitet. Även konfliktreglerna har debatterats. Men istället för att fokusera på en enskild åtgärd som snarare riskerar att försämra den helt centrala balansen mellan fack och arbetsgivare vill ju vi peka på nya områden där partssystemet och politiken skulle behöva ta ett nytt handslag. För att generera kloka lösningar som skulle göra stor skillnad i människors liv. Partsmodellen har ju under senare år kommit att bli en förutsättning för flera stora politiska reformer. Som förbättrat arbetsmarknaden och ekonomin. Och har på så sätt blivit avgörande även på områden som vi vanligtvis inte direkt förknippar avtalsrörelserna med. Futurion vill visa att vägen framåt kan vara att stärka kollektivavtalsmodellen och gemensamt parterna och politik att ta tag i de utmaningar svensk arbetsmarknad står inför. Den svenska modellens framgång känner många av er till beror ju i hög grad på att den bejakar just omställning och välkomnar nytänkande. Och de senaste årens trepartsöverenskommelser är ju ett starkt bevis på just det här. Just denna styrka och förändringsbenägenhet. Är det dags att ta sig an nya områden? I så fall, vilka är möjliga? Vilka är önskvärda? Om detta och mycket, mycket mer kommer vi nu att få höra mer om med en mycket initierad rapportskribent och panel alldeles strax. Men först vill jag presentera dagens samtalsledare och moderator Cecilia Garme. En applåd! Tack så mycket, Ann-Therese. Den svenska modellen på arbetsmarknaden har ju hyllats i många sammanhang som en väg för tillväxt och sammanhållning samtidigt i Sverige. Och den här modellen fyllde ju 85 år i fjol. Som journalist så tycker man att det här är väldigt spännande materia. Ni vet hur det är. Journalisterna får inte veta så mycket när det gäller finlir hos parterna. När de förhandlar. De är igång nätterna igenom och de lever på hämtpizza och så säger de inget är klart förrän det är klart. Men ibland så är ändå politiken med på tåget och då blir det för politiska journalister som jag själv förstås om möjligt ännu mer intressant. Och det är sånt som vi ska prata om nu kan man säga. Det här är ett kort och intensivt seminarium. Roger Mörtvik, tidigare statssekreterare för tre ministrar, dessförinnan samhällspolitisk chef för TCO, har skrivit en rapport om dels den här modellens historia, svenska modellen på arbetsmarknaden, men också om huruvida det är möjligt med fler trepartsöverenskommelser, alltså parterna och staten tillsammans. Och sen, precis som Ann-Therese sa, så ska vi prata med representanter för parterna och för politiken. Jag presenterar dem lite senare. Den här samtalen kommer vi att hålla på med fram till klockan 15. Och ni som är med oss här i salen i Stockholm har därefter möjlighet att komma med frågor och inpass till alla som har medverkat. Men jag börjar först med Roger. Varsågod. Jätteroligt att så många är med idag och en sån otroligt kunnig publik också. För att inte tala om den otroligt kompetenta panel eller samtalsdeltagare som ska vara med och prata om de här frågorna. Som Atte också inledde med att säga så är det här en fråga som är väldigt het just nu. Är kopplat till Tesla-konflikten. Men det rapporten handlar om är någonting mycket större. Det är nämligen en rapport som beskriver partsmodellen inte bara som en fråga om hur parterna löser lönefrågor eller rätten till kollektivavtal. Utan någonting som har blivit en allt mer integrerad del i det svenska samhällssystemet. Under lång tid har ju den här svenska modellen varit ett mantra som det har upprepat när vi har varit ute i världen och pratat om den svenska konkurrenskraften, om hur vi har lyckats upprätthålla små löneklyftor när det gäller att skapa tilltron till marknadsekonomin.
Och internationellt har ju modellen lyfts fram, och det, man behöver bara gå till nu dagarna till tidningar som Financial Times eller The Economist, som hyllar partsmodellen, den svenska modellen, för dess pragmatism. Och inte minst för dess förmåga att leda till få arbetskonflikter, skapa en bra balans mellan flexibilitet och trygghet på arbetsmarknaden. Och man behöver inte gå långt utanför Sveriges gränser för att avskräckas av alternativen kring hur man reglerar villkor på arbetsmarknaden. Historien har lärt oss att den här modellen har varit väldigt gynnsam för Sverige. Den har gynnat förhandlingar och kompromisser framför arbetskonflikter och polarisering. Och det här har varit en viktig del inte bara för hur parten har reglerat villkor på arbetsmarknaden. Det har också kommit att prägla hur politiker historiskt har sett på samförstånd och konflikter och bidragit till en kompromissvilja över blockgränserna historiskt sett. Men partsmodellen har under senare år också kommit bli en förutsättning för flera otroligt viktiga politiska reformer som förbättrar arbetsmarknaden och förbättrar ekonomin. I den här rapporten som jag har skrivit har jag försökt fånga hur det här unika samspelet har utvecklats och vilken roll det spelar. Ett samspel mellan politik och partsystem som har vuxit fram över tid, och den modellen bygger, även om vi pratar om ett partsystem med autonoma parter som förhandlar utan att staten lägger sig i, så när man tittar historiskt så har det i själva verket också varit ett samspel mellan tre parter. Men det som har varit grunden för det här, det är egentligen att, om vi också jämför med andra länder, att länder som inte har haft den typen av partsystem har haft betydligt större behov av att på ett oflexibelt sätt reglera villkor genom lagstiftning. Medan vi, genom välorganiserade löntagare och arbetsgivare, har kunnat skapa en mycket mer flexibel modell. Men den här balansgången har, som jag nämnde, berört tre parter. Politikens ambitioner har varit att undvika arbetskonflikter, att få en väl fungerande lönebildning, att främja ett utvecklande och produktivt arbetsliv. Men hela tiden har man varit tvungen att värna modellens och partners frihetsgrader. Fackens ambitioner, det har varit att få till stånd reallöneökningar, ett utvecklande arbetsliv, bra försäkringslösningar och undvika godtycklig behandling. Men arbetsgivarna har också sett väldigt stora vinster i det här. Ambitionen har varit att få ordning och reda på arbetsmarknaden, en väl fungerande och produktiv marknadsekonomi och konkurrenskraftiga löneökningar. Under decennier har de här modellerna och intressena balanserats och utvecklats och förändrats. Och ibland har det drivits på genom att politiken har hotat med ingripanden för att agera. Det var också förutsättningen för det berömda Saltsjöbadsavtalet 1938. Innan det så var det en otroligt hetsk debatt i Sverige med diskussioner om att skydda tredje part. Politiken hotade med att lagstifta. Det fanns diskussioner i utredningar om att arbetsmarknadspolitiken skulle tvinga arbetslösa att ta jobb som strejkbrytare på företag. Svenska Dagbladet skrev artiklar som menade att facken trampade på arbetsgivarna. Det var en otroligt hetsk stämning. Från politiken var det många som ville få till stånd trepartslösningar. Men det här ledde till slut en lösning där politiken höll sig borta. Och en av dem som var väldigt klok i det här läget, det var SAFs dåvarande ordförande Gustav Söderlund. Han sa så här: man borde inte tro att någon part i längden kunde få statens skydd för sina intressen och ändå bevara sin frihet. LO såg en möjlighet att hålla de militanta krafterna borta och minska konfrontationsnivån. Och politiken såg att det var ju bra om parterna löste det här. Efter det så har politiken ibland gått före och satt press på parterna. Ibland har parterna gått före och satt press på politiken. Men politiken har aldrig lämnat spelytan helt fri för parterna. Det har alltid varit så att politiken har accepterat parternas legitimitet
autonomi så länge man har levererat bra lösningar. Och historiskt har man gjort det. Det är för att man har kunnat gå utanför det som har varit särintressen och visat att partsystemet har kunnat stå för ett allmänintresse. I den här rapporten beskrivs hur politiken i olika skeden har agerat. Ibland bara genom att som Elander på 50-talet ordnade något som man kallar för torsdagsklubben. Han bjöd in parterna till möten varje torsdag. Till att man under 70-talet i de så kallade Hagaöverenskommelserna hade inkomstpolitiska uppgörelser där staten lovade skatteförändringar mot att parterna höll igen i löneökningarna. Till Perssonregeringens hot om inskränkningar i konflikträtten som bäddade för allt det som kommer leda till industriavtalet. Till det som nu har blivit det mest invecklade samarbetet. Kring etableringsjobben, kring korttidsarbete och inte minst reformer om LAS och omställning. Och det här har skett omväxlande. Det har varit en dans där politiken och parterna turas om att föra. Eller som Svante Nycander en gång uttryckte det. Det har varit en innovation utan innovatör. En byggnad utan arkitektritning. En utveckling som har drivits på omväxlande av hökar och duvor bland parterna i politiken. Det har vuxit fram av en strävan att göra det bättre för Sverige. Arbetsgivarna var tidigt väldigt måna om att också se till att politiken fick bra underlag. Man bildade Industrins utredningsinstitut 30-talet, Stiftelsen Näringsliv och Samhälle, PA-rådet. Allt i syfte att se till att politiken byggde på vetenskapliga analyser. I den här rapporten så visas hur den här partsmodellen har utvecklats. Hur det här samspelet har gått så här fram och tillbaka. Men också hur det har blivit avgörande för politikens möjlighet att förbättra arbetsmarknaden på massor av områden. Även på nya områden där partsystem och politik skulle kunna behöva ta ett nytt handslag för att lösa frågor. Det vare sig partsystemet eller politiken riktigt har kunnat nå ända fram. Det första är då, ska man säga, skulle kunna vara, är det möjligt att nå nya förhandlingar mellan stat och politik kring frågan om ohälsan i arbetslivet? Skulle vi kunna få till stånd ett nytt handslag kring en ny arbetsmiljöreform för att minska ohälsan? Under väldigt lång tid så har arbetsrelaterad ohälsa och sjukskrivningar varit ett väldigt stort problem. Det finns ett gemensamt intresse att förbättra folkhälsan, att få till stånd låga sjukskrivningstal, att minska risken för att individer ska lämna arbetskraften i förtid. Det här är något som alla kan samlas kring. Och det var ju också grunderna i de här uppgörelserna som vi har sett hittills. Parter och politik har haft gemensamma mål och gemensamma ambitioner, men inte ägt frågan ensamma. Skulle det vara möjligt att staten och parterna skulle kunna ta ett sånt här nytt initiativ? Ett område inom ramen för en sån arbetsmiljöreform mellan parter och politik som skulle kunna vara möjlig och intressant, det är till exempel att återigen inför en obligatorisk, riktig företagshälsovård som är mer än bara vårdkonsultation, som ställer krav på att parterna är engagerade, som är mer kvalificerade. Vi har haft det tidigare med statsbidrag. Bygghälsan var ett tydligt exempel på det. Skulle det vara möjligt och intressant? För det skulle kunna bli ett väldigt bra kompletterande verktyg som både parter och politik skulle kunna bära och ha intresse av. Men ett sådant system måste bygga på att staten skjuter till resurser, förenklar och stärker lagstiftningen, men att parterna tar ansvar också via kollektivavtal. En annan del där varken politik eller parter har lyckats, det är frågan om situationen på arbetsmarknaden för personer med funktionsnedsättning. Och det gäller särskilt personer med olika NPF-diagnoser. Oberoende av arbetsmarknadsläge så är det här en grupp som har väldigt, väldigt svårt att få jobb.
man kvarvarande arbetslöshet, även om arbetsgivarnas arbetsmarknad söker och skriker efter arbetskraft, så är de svårt att få arbete. Det finns en hel del arbetsmarknadspolitiska stöd. De är viktiga, men de är helt otillräckliga. Det behövs till mycket, mycket högre ambitioner från staten, men också ett mycket, mycket starkare åtagande från partsystemet. Skulle det vara möjligt och intressant att diskutera en utveckling av modellen för etableringsjobb för att särskilt rikta den till personer med funktionsnedsättning. Modellen för hur man kan finansiera det här, den är köpt av EU. Den innebär en väldigt förenklad administration för företagen med hög subventionsgrad, men framförallt också med ett åtagande från parterna att teckna kollektivavtal och driva upp volymerna. Skulle det här kunna vara ett annat område där partsystemet och politiken samverkar? Slutligen ett tredje område. Vi märker nu när omställningsstudiestödet är på plats och när det börjar växa fram att väldigt, väldigt många kommer efterfråga utbildningar som utbildningssystemet kanske inte ens förstår att de ska leverera. Partsystemet har här en unik kunskap och kommer, inte minst via sina omställningsorganisationer, ta bara TSL och TRR, kommer få kunskap om var människor som behöver ställa om för att stärka sin position på arbetsmarknaden med beaktande av arbetsmarknadens behov, vad de behöver för utbildningar. Här behöver utbildningssystemet i mycket högre grad integreras i sin utbildningsplanering med den kunskap som inte minst branscher och partsystem har. Vi vet sedan tidigare, den gyllene regeln i arbetsmarknadspolitiken har varit att arbetsmarknadspolitiken ska se till att arbetsgivaren hittar den bäst lämpade arbetskraften och löntagaren det mest lämpade jobbet. Den matchningen kräver det här omställningsstudiestödet som vi har, men kräver också i mycket högre grad utbildningar som är anpassade till det som löntagarna behöver för att kunna ställa om till det arbetsliv som nu håller på att omskapas. Här finns det tre områden som jag pekar på. Det kan finnas fler. Det kanske vi får höra idag. Men det är tre exempel på områden där parterna och politiken inte har lyckats, men vi behöver förändringar för att förbättra arbetslivet. Sammanfattningsvis, den här partsmodellen, den har varit ett handslag inte bara mellan parterna, utan mellan parterna och politiken. Vi måste komma ihåg det. Ska vi fortsätta utveckla och stärka den, måste politiken respektera partsystemets autonomi och legitimitet. Men samverkan mellan partsystem och politik är grunden till att det här fungerar. Och då bör vägen framåt vara inte det som Atte sa är på gång, diskussioner om förändringar av konfliktreglerna som bara ökar konfliktgraden, utan istället försöka hitta vilka vägar finns att stärka systemet. Och då tror jag att nya trepartslösningar på nya områden är en möjlig väg. Och det vi har sett åstadkommas, och jag var ju själv med i stora delar av den processen som statssekreterare, visar att när politiken och parterna har en gemensam, har surrat sig själva med masten, som var det som hände, så kan man åstadkomma förändringar och reformer som inget enskilt politiskt parti eller politisk majoritet kan åstadkomma på egen hand. Därför att reformerna måste bli mer långsiktiga än bara räcka över en politisk mandatperiod. Och då måste partsystemet vara involverat och uppknutet till de här reformerna. Det här, mina damer och herrar, är en kort koncentrerad sammanfattning av rapporten som finns där ute och ingång till det fortsatta samtalet. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Roger. Det här är en otroligt spännande rapport. Du kommer tillbaka om en liten stund. Jag tror att vi ska göra så här att vi tar ett snabbt byte på scenen nu. Vi ska få träffa parterna. Mattias Dahl, vice vd för Svenskt Näringsliv, och Martin Westfeldt som är förhandlingschef på Unionen. Hej! Hej!
Om vi tar det historiska först då, som Roger beskriver delen i den här väldigt ljusa bilden som han har av vad det har betytt för Sverige, den sociala freden och tillväxten. Om du börjar. Ja, men det gör vi ju. Ja, men det är bra att det belyses på det här sättet och jag har allt väsentligt med. Sen finns det ju liksom nyansskillnader. Om ni läser rapporten så skriver Roger att staten har delegerat det till parterna, så tycker inte jag riktigt, läser inte jag riktigt historien, utan att systemet, och det är en styrka tycker jag, att det växte fram även innan liksom av egen kraft. Om man börjar ännu lite tidigare på 1900-talet, då var ju inte tjänstemännen med, men LO och Svenskt Näringsliv tampades och tog viktiga steg redan i början på 1900-talet, och sen var det fortsatt stökigt och så. Och staten, politiken hotar med lagstiftning, men det är inte så att staten har haft liksom frågorna utan respekterat partssystemet autonomi. Det är något som skiljer ut Sverige lite från en del andra länder, som jag tror är en viktig faktor i att det har fungerat bra också. Mm. Så du köper med vissa reservationer, så ställer du upp på historisk skrivning. Vad säger du, Mattias? Ja, absolut. Det är en bra rapport och den beskriver på ett förtjänstfullt sätt historien och ja, varför det är bra. Sen, som Martin säger, kan man alltid ha olika nyanser hit eller dit. Men jag tycker den är i stora drag bra. Och att vi ställer upp på att vi tycker att det är bra, det är ju självklart. Och det är så självklart så att alla tar det för givet. Det blir ju så i livet. Vissa saker blir så bra så att de är självklara, så glömmer vi bort hur jobbigt var det att ta sig dit, hur skört är det, och vi måste värna det. Så att... Ja, det har ju varit lite ups and downs. 70-talet älskade man inte kanske från näringslivets sida alltid. Mycket lagstiftning då. Nej, och jag brukar säga att det spelar ingen roll om lagstiftning som kom var bra eller dålig. Det är inte det handlar om. Det handlade om att det var utgjorde per definition ett brott mot den ordning vi hade. Och det är ju ingen som säger emot, för det var det ju. Det kom väldigt många lagstiftning från riksdagen som parterna inte stod bakom, som inte kom därifrån, och därmed bröts den överenskommelse som hade funnits sedan 1938, och det skadade modellen oerhört mycket. Därför som i alla relationer så är det, vad är det viktigaste i en relation? Det är tillit, och tilliten bröts, och det gjorde att SAF på den tiden backade ur en hel del. Sen tog det 10-20 år, och man kan diskutera om det backades för mycket och det surades för länge, men ett faktum är att det liksom, det bröts en överenskommelse. Det har tagit lång tid att bygga upp den tilliten igen. Jag tycker vi är en bra bit på vägen, men vi är inte riktigt där som det var på 60-talet. Vi ska prata om det här med framtiden och de nya, bland annat de nya områden som Roger nämnde här, men för något som ligger nära historien då. Ni var båda, vad jag förstår, involverade i förhandlingarna kring med LAS och omställningsavtalet här nu för ett par år sedan. Vad tog ni med från den processen? Nej, men dels att det ju liksom krävs väldigt mycket arbete, att det är en väldigt lång resa, minst sagt, för att samhället är ju också ganska komplicerat, och hitta det här samspelet så är det ju väldigt mycket saker som ska liksom fungera för väldigt många, så att det är mycket mera arbete än vad de flesta tror jag, och krävs därför liksom en insikt om att det är så, en uthållighet. Det gäller till exempel korttidsarbete som Roger nämnde också. Det är liksom tioåriga projekt, i alla fall på den fackliga sidan, för att börja utreda, hitta vägar framåt, skapa enighet, prata om det, förankra, få en kraft liksom. Det tror jag många underskattar, hur långa processer och hur mycket arbete som krävs för att komma framåt. Vad säger Mattias? Jag delar Martins, sen repeterar det. Jag kan bara understryka hur viktigt det han säger är. Lägga till ödmjukhet. Vill man uppnå någonting så kommer det kräva väldigt mycket arbete. Och oftast involverar det arbetet ett stort mått av kompromiss med sig själv och det man själv vill. Kan man göra det själv, då är det ju bara att göra det. Men det är väldigt få saker som funkar så. Och det där är en hård läxa för parterna och för politiken och för väljarna, medlemmarna, att lära sig. Så det tycker jag har varit den största lärdomen, att ansvar är lätt att säga, men du ska bära det också. Det har varit svårt. Hur tidigt visste ni att politiken skulle vara beredd att koppla ihop de här två olika punkterna i januariavtalet som det handlade om? En som handlade om omställning och en som handlade om LAS. Ja, men ganska tidigt skulle jag säga, och jag menar, det har ju föregått av flera förhandlingsrunder som inte har lyckats innan. 2008 så var det en huvudavtalsförhandling som gick i backen. PTK är ensamt på med Svenskt Näringsliv de första åren
på 2010-talet i nära samarbete med alliansregeringen. Och att de här frågorna hänger ihop, det är ju uppenbart för alla som är insatta i dem. Och redan 1974 så träffade ju dåvarande SAF och PTK avtal om det som ligger till grunden för TRR när LAS kom. Så att de frågorna hänger ihop, de har varit liksom, det är många som inte har förstått, men alla som har satt sig in i det har vetat att det är så och att det är liksom kommunicerande kärl. Men var det så då här 2019 när januariavtalet slöts med sina 73 punkter att ni sa så här, ja, här har vi både punkten 14 och punkten 20 som vi kan göra någonting med tillsammans med staten? Nej. Nej. Överhuvudtaget inte. Alltså från Svenskt Näringslivs sida så naturligtvis läser vi och följer och liksom förhåller oss till det. Men vi hade påbörjat vår förhandling innan. Vi hade tyckt så sedan 70-talet. Och jag tycker inte att vi blir relevanta mot politiken om inte vi har ett erbjudande. Och ett erbjudande har vi först när vi är överens om någonting som innehåller liksom mycket plus för samhället. Mm. Att vi annars kan vi skriva i tidningen vad vi tycker, så skriver facken vad de tycker och det. Ja, jag vet, jag har inte liksom suttit som statssekreterare, men jag har fått det berättas att när liksom vi vill ha en bra grej, bra väder, då blir ja, det är vi med på. Men det är liksom, man behöver inte göra något, men om det står konkret, nu vill vi göra X, Y, Z och vi är beredda att ta ansvar för det och betala lite själva och så, då blir det intressant. Och vi hade inte ett erbjudande. Så att, vi noterade naturligtvis och det ledde till en del förvecklingar inom förvandlingsverksamheten eftersom väldigt många i delegationer och annat tänker jaha, men nu kan vi dra en fördel eller en nackdel. Men i rummet påverkar det inte särskilt mycket alls, skulle jag säga. Mm. Det här är ett bra exempel eftersom det också var väldigt uppmärksammat och så vidare. Hur var det att förankra den här uppgörelsen med era medlemsföretag och medlemmar? Jobbigt? Ja. Hur jobbigt på en skala? Mellan 1 och 10? 10. Ja, men alltså det är ju också en aspekt som de flesta inte tänker på, hur många som är inblandade. Liksom, att facket har en kraft är ju för att det är en folkrörelse med väldigt många medlemmar, väldigt många förtroendevalda, väldigt många som har engagerat sig för att man har uppfattningar och åsikter. Och då behöver man bryta och diskutera dem. Så att liksom, i den här typen av stora frågor så är det ju liksom hundratals personer som sitter i delegationer och som ska övertygas och där ju inte alla har samma uppfattning. Och det är ju lite som den här beskrivningen som Roger drog här kring att också det man skapar, liksom att det är ett hus utan ritning eller vad du sa. Det är en bra liknelse. Man vet inte exakt hur det ska bli. Så det går ju inte i förväg heller att hämta exakta mandat, utan det är ju liksom en rörelse i förhandlingen. Och det är ju själva idén att man då i bästa fall hittar något som blir bättre för bägge än det man kanske på ena sidan såg när man gick in i det. Och det gör ju också att den här ständiga förankringen är jättemycket jobb och det som ju skapar stora problem, för att det är ju liksom lättare att säga nej än att säga ja. Det är ju liksom modigare att våga, för du vet vad du har men du vet inte vad du får, så att det ligger lite i människans natur att vara skeptisk. Men det uppfattas ju som någonting som närmast splittrade LO. Det var ju inte alls sånt jubel på många håll och många förbund som ställde sig utanför och så där. Det måste väl ha varit en 10 på skalan 1-10 för facken också då, för åtminstone en del av dem. Ja, men 10 alltså, absolut. 10. Ja, men det är ju superjobbigt såklart att få ihop det. Och där ska man vara stor ödmjukhet, som Mattias sa också, inför det. Och för oss är ju inte det något bra att LO var splittrat och fortfarande är det. Det är ju dåligt. Liksom, vår styrka är ju mycket större när vi håller ihop. Och det är ju vårt mål att göra det. Så det är dåligt för oss. Den här gången lyckades vi hålla ihop. Vi har ju gått isär tidigare. Så att det där får man ju liksom, ja, verkligen vara ödmjuk inför att det är svårt. Men det är klart att det visar ju med all tydlig, liksom, önskvärd tydlighet hur svårt det är. Men då känner ni kanske att det är rättvist då? Det var lika plågsamt för båda sidor? Ja, alltså någonstans är det så här, förhandlarsvenska, att en bra uppgörelse är när det är tillräckligt plågsamt för alla. Och det är ju en annan sanning, är ju att det är oftast lättare att komma överens med motparten än med sina egna. Och det är klart att det är sanning med
man får säga, man kan skratta, men det ligger mycket i det, alla som håller på med förhandling, det spelar ingen roll om det är en kollektivavtalsförhandling eller något annat, det ligger liksom i grejen, och det är också tjusningen. Lyckas man med det, det är då det här värdet uppstår, det är det Roger är på, det är då det går att göra långsiktiga förflyttningar, för kommer man igenom hela den där, då sitter det. Nu har vi ju pratat om det här, vi har vänt och vi har gjort de här kompromisserna. Då sitter det, då går det att bära det långsiktigt. För sen kommer det hända massa saker. Och det är där man inte får tjuva. Så att, ja, det var jättejobbigt med Svenskt Näringsliv. Vi har, nu säger jag säkert fel, men säg 35 stycken förbund som har arbetsgivarkompetens. Det vill säga teckna kollektivavtal. Och de täcker ju alla branscher. I varje sånt förbund är det x antal företag som alla är konkurrenter. Och frågar man dem, då är just mitt företag ju bättre än alla andras. De är ju per definition emot varandra. Mm. Och att övertyga alla dem om generella regler är inte helt lätt. För de tänker, ja, men hur gynnas jag? Då kanske en bransch gynnas mer än en annan. Mm. Och då är den ena för och den andra emot. Sen inom branschen kan det vara så här, okej, där var mycket minus. Men jag ligger bättre till än min konkurrent. Då kan vi ta minuset och sluta honom eller henne. Så det är så otroligt många led i det här. Och sen, ja, det ena med tredje. Så att det är 10. Mm. Och det oerhört beklagligt att LO landade där, men de hade också 10. Och som Martin säger, ibland blir det så. Vi har ju när ju en förhoppning att LO har ju skrivit på, men att flera av LOs förbund ska ställa sig bakom. Sen har man då statens sida. Det var ju en förutsättning för allt det här att just när det gäller det här avtalet då, så det kostar ändå mellan 6 och 9 miljarder fullt ut. Om det kommer en regering som drar tillbaka det och vill lägga de pengarna på någonting annat, kommer arbetsrättsgrejen rivas upp också då? Ja, men så här kan man väl säga att hela den här resan liksom har ju präglats av att en förutsättning för att man ska våga kunna göra sådana saker är ju att tillräckligt många är surrade vid masten, inte bara de som för tillfället har makten och utgör regering. Och därför jobbade vi så i den här frågan, att vi träffade alla riksdagspartier kontinuerligt, både för att hålla dem informerade om våra tankar, men också för att skapa en uppslutning. Och där var ju uppställningen väldigt god, så att liksom, annars skulle man inte klara våga bära det här om det bara var några partier som stod bakom. Det är ju själva poängen, och som Roger sa, att det blir en långsiktig reform. Just det, det är din bild också, Mattias. Absolut, och hela det här konceptet, det kostar, är ju något vi har vänt oss emot. Självklart kostar det på det sättet, men det är också en besparing någon annanstans. Så om reformen ska vila på, är den bra eller dålig sak? Mm. Det är ju inte liksom att det bara kostar här. Vi gör det ju inte av något annat skäl, att det ska bli bättre för Sverige. Och vår kalkyl är att det här i slutändan betalar sig. Mm. Och det har vi övertygat politiken om nu. Vad tror ni då om de områden som Roger pekade ut här som förslag på vad man skulle kunna gå vidare med? LO och PTK har redan begärt förhandling om den här arbetsmiljö, företagshälsovård, sjuktalsfrågan. Så att i vart fall har de tänkt att vi ska göra en uppgörelse med det. Och vi har sagt ja till förhandlingen såklart. Så vi har precis påbörjat att diskutera det. Så att vad det tar vägen vet jag inte. Mm. Etablering har vi ju gjort, men det finns naturligtvis möjlighet att titta på andra grupper som Roger säger. Det har vi inte funderat på, så det kan jag inte säga någonting om. Nu minns jag inte vilken det tredje området det var. Ska vi säga, ja. Utbildning. Ja, den är vi ju redan på. Den är ni redan på. Och där går det trögt. Det är ju, utbildningssystemet är ju det mest konservativa som finns i Sverige. Så att när vi då pratar individflexibilitet, företagsflexibilitet, Sveriges konkurrenskraft, flexibilitet, så krockar det med ett utbildningsväsende. Och jag menar inte som kritik, det är bara att vi måste bara respektera och förstå det. Det är väldigt konservativt. Men det låter som ett gemensamt problem då för parterna och för staten att det är så. Ja, och för utbildningssystemet. De är naturligtvis de första att räcka upp handen, att deras primära intresse är att utbildningarna är bra. Men att liksom få det här systemet att anpassa sig till det här, det är inte helt lätt. Det kräver väldigt mycket politiskt ledarskap, många reformer. Det kräver liksom myndighetsansvar, det kräver att partner där kräver... Nej. Det är en jätteresa, och den har vi bara börjat. Låter som en möjlig valfråga här som seglar upp. Ja, nej, men det, och den, att den var central eller är central visste vi ju under liksom förhandlingen också, men konstaterade att det går inte att ta alla frågor på en gång. Men liksom har ju tidigt insett det Roger pekar på, det här är nödvändigt för att det ska bli det, liksom, ja,
bli så bra som det kan bli. Och där har ju vi parter också ett stort eget ansvar, dels i våra omställningsorganisationer, att de blir verkligen duktiga, att man får de bästa råden, att man hjälper våra medlemmar att utbilda sig på utbildningar som leder till att man får en starkare ställning. Så det finns ett starkt egenintresse för oss att göra det. Men vi har också insett att vi parter tillsammans har möjligheter att bidra med statistik, kunnande, vad är det som efterfrågas. Så där är ju liksom idén passar då väldigt bra med partsystemet, för det är ju också ett gemensamt intresse att en arbetare ska kunna utbilda sig till ett tjänstemannajobb, en tjänsteman till ett arbetarjobb, att man ska kunna röra sig i olika sektorer på arbetsmarknaden. Så att vi har ju dragit igång ett ganska stort jobb och då försöker inventera, kartlägga vad är det för behov av kompetenser, och att vi gör då både arbetsgivare på ett företag intervjuas, de fackliga, och då både LO-företrädare och tjänstemannaföreträdare, så får vi en mycket, mycket bättre bild. Och det här är ett stort jobb och ett stort åtagande att göra, och det kommer vi behöva göra kontinuerligt under lång, lång tid. Helt kort på 30 sekunder var då det här med de arbetslösa med funktionsersättning. Har ni redan nämnt det? Nej? Nedsättning, det var det Mattias... Ja, det var förlåt. Ja. Förlåt. Ja. Nedsättning. Nej, men vi har inte funderat på den aspekten. Nej. Etableringsjobb har ju varit en synnerligen trög sak att få på plats. Nu är avtal tecknade, nu är det också liksom upp till bevis att det här fungerar. Och det går säkert att applicera. Jag har själv inte tänkt på den aspekten som Roger pekar på. Det går säkert att göra. Vi har inte tänkt på det, att man skulle kunna göra det. Så det är väl liksom ett klokt inspel, så får vi fundera. Men det är klart att det är viktigt också att se till att den reformen som nu är på plats efter 7-8 år eller längre hållit på också fungerar. Och det är ett stort åtagande för båda sidor att få det här att funka. Du säger något kort på det? Nej, det är en bra idé. Vi har inte tänkt på det på det sättet. Men det är ju självklart att allt som kan göras som gör att funktionshinder alltså, kommer in på arbetsmarknaden är ju bra. Precis, deras svårigheter att få jobb kvarstår ju tvärs igenom konjunkturerna. Ja, det är ju... Så är det ju. Ja. Stort tack till er så länge. Nu ska vi ha ett byte på scen. Applåd också. Och tack för er uppriktighet. Det är otroligt spännande här, känner man. Nu ska vi då prata med politiken. Och då har vi förhoppningsvis med oss på länk. Ja, det har vi. Hej! Hej, vi ser om vi hör dig också. Det här är alltså Sofia Metelius som är statssekreterare hos arbetsmarknadsminister Johan Persson. Hej! Hej, du har influensa. Yes. Ja. Så om jag sätter igång och hostar så får ni ursäkta mig. Ja, vi är så glada att du är med i alla fall. Och så ska vi få Tobias Baudin. Välkommen upp. Partisekreterare för Socialdemokraterna som idag är här i sin politiska roll. Vi vet ju att du kan en hel del om fackligt arbete. Jag kan och kan, men jag har varit där länge. Du har varit där länge. Ja. Sofia då, om vi börjar med historien kort här då. Delar du bilden som tidigare talare har haft om att den svenska modellen har varit väldigt bra för Sverige? Självklart har svenska modellen spelat en väldigt stor roll både för svensk arbetsmarknad, svensk konkurrenskraft och tillväxt och så vidare. Otroligt viktigt. Sen så känns det ju lite förmätet att det är en fantastisk genomgång som Roger har gjort, måste jag säga. En historisk exposé som har varit väldigt intressant och givande att läsa. Så det har varit roligt. Men självklart så är den svenska modellen och med början då bland annat i Saltsjöbadsavtalet otroligt viktig. Vad säger du, Tobias? Ja, verkligen har det varit viktigt. Det vore ju en klocka om man ska säga. Ja, precis. Inte alls. Ja. Den har varit otroligt viktig. Den har varit också viktig i en kort perspektiv, men jag är helt övertygad om att den kommer att vara otroligt viktig framåt också. Står för en rad utmaningar. Mycket har kommit upp här
inte minst att det är tre parter, att alla måste leverera, inklusive staten såklart. Vi har inte varit inne på att den bygger på, och det är det som gör det så unik, att den bygger på att egentligen är föreningar som träffas i rummen och tecknar de här avtalen. Frivilliga föreningar där arbetsgivarna väljer frivilligt att gå in i arbetsgivarföreningar. Och att löntagarna i vårt land helt frivilligt av sina redan skattade pengar väljer att betala en avgift i en fackförening och så sköter de förhandlingarna. Utmanade då, inte minst tänker jag då på organisationsgraden, och det här vet jag att facken jobbar väldigt intensivt med också. Så att den är väldigt unik. Och sen tycker jag Roger gjorde en jättebra dragning inledningsvis också, hörde man sa där, för att de som pratar emot den här säger att nej, vi vill inte hålla på med kollektivavtal, det är så stelbent, det tar sån tid och så här. Det är precis tvärtom, precis som Roger sa, det är ju så flexibel. Det går ju så snabbt, precis som Mattias Dahl så här, man ska vänta på utbildningssystemen och på att politiken ska rigga utbildningssystemen. Det tar tid, va? Så att det är därför jag tror den har klarat sig så länge. Den är flexibel, snabbfot, och man kan anpassa sig snabbt efter den, just för att parterna bär det här. Och det är någonting som ibland tycker jag glöms bort också. Nu är du här då och representerar politiken. Ja. Det är ju till exempel mycket pengar som ska till i de här sammanhangen. Är det helt oproblematiskt? Det ska ju som sagt vara saker som ska hålla över tid. Det är också så att vi är i ett nytt politiskt skede där vi snarare har förhandlingsparlamentarism. Vi har regeringsunderlag som inte nödvändigtvis gillar varandra, som måste ha tydliga kontrakt. Blir inte sån här tanken om trepartsmodell mer sårbar då? Vi sa ju precis när jag träffade dig, så det är lite jobbigt att vara här nu, för du kan inte skylla på politiken och peka finger, men nu kan jag peka finger på regeringen istället. Tyvärr, jag vill gärna ändra det så vi tar hela ansvaret. Hon kan inte se dig. Nej, just det. Men det är bra, kan jag hålla låda här, det är jättebra. Hon hör dig. Krya på dig så mycket. Tack, tack. Nej, men så här precis, jag tror Mattias var inne på det också. Det här är ju, alltså pengarna finns ju, tycker jag ändå, va? Frågan är ju också hur vi ska använda pengarna på det bästa sättet när vi gör de investeringar som är nödvändiga för att Sverige ska fungera. För att vi ska kunna ha utbildad arbetskraft i våra företag, så att företagen skapar ekonomisk utveckling, tillväxt i vårt land, så att de som jobbar där, företagen också bidrar till skattesystemet, så vi kan ha en stark och generell välfärd, så hänger ihop. Och det är så vi måste se det. Och så måste vi se hur använder det. Jag tror det är bättre att vi ser till att pengarna finns och parterna sen riggar hur de här pengarna ska användas. Och pengar finns. Det är klart att det gör det. Och det här skulle jag inte säga problemet nu. Frågan är ju hur man prioriterar de här pengarna. Vi vill till exempel fördubbla antalet utbildningsplatser nu. Nu dras de istället ner. Det är ju en fråga som är viktig. Men jag ser inga problem med pengarna i det här läget till att rigga för utbildningssystem. Största problemet i Sverige är bristen på arbetskraft. Den investering som görs så kommer att fixas. Du ser inga problem då, inga risker i politiken i och med att vi har lite andra sätt att bilda regeringen nu än vad vi hade förr? Nej, men jag tror att det är viktigt att det finns en bred överenskommelse i detta. Det finns det ju i förhandlingarna om omställning och trygghet. Jag är glädjande att det finns en bred, tycker jag, syn också på den konflikt som sker med Tesla. Jag hoppas att de ansluter sig till den svenska modellen. Det finns någon enskild riksdagsledamot från Sverigedemokraterna bara som är ute på villovägar. Jag tycker regeringen sköter det här jättebra. Det här måste gå i hamn. Vi måste få en ny svensk modell. Så där tycker jag det finns en bred samsyn i detta. Men det är klart att vi menar på att i det stora, så Sverige står för stora utmaningar. Vi ska klara av välfärden, vi ska fixa försvaret, vi ska göra stora investeringar i energisystemet. Men att säga att det är pengar som brister för att vi ska kunna rigga ett bra utbildningssystem, att vi ska kunna ha parter som tar ansvar för att se till att vi utbildar arbetskraft, det tycker jag inte ens, nästan inte hör hemma i den här debatten. Men om jag frågar så här då, om en framtida regering skulle ta bort de här 69 miljarderna som omställningsstödet exempelvis kostade, skulle inte ni då vilja riva upp den delen som också handlade om arbetsrätten, eftersom det var en politisk helhet? Alltså, framtida regeringar, för den kommer vi leda, kommer inte ta bort pengar från det här, det kan jag lova. Den här regeringen, jag kan inte lova, men jag har svårt att se att de skulle röra det överhuvudtaget. Jag tycker de bär det här också på ett bra sätt. Men klart, skulle vi göra det, då faller ju allt. För det bygger på tillit, tre parter. Vi ska rigga förutsättningar, vi ska rigga att pengarna finns där för att kunna använda de här systemen. Parterna ska göra det. Dras någon ur det här? Det kan ju vara facken, arbetsgivaren och politiken. Då faller det här, och då ska jag säga att då kommer det bli jäkligt tufft att komma tillbaka, och det kommer att ta lång tid. Jag ser ingen risk med det nu, men det finns, vi ska såklart vara vaksam på den. Jag vill istället se fler sådana här typen av överenskommelser, men det kanske vi kommer till. Ja, vi kommer till det alldeles strax. Sofia, jag vill också bara säga till dig att du är ungefär 3 meter hög här.
som vi ser dig. Tobias är bara 2,5 decimeter hög, så att du har stor impact här nu. Hur ser du på den här frågan om alltså hållbarheten över lång tid för sådana här överenskommelser när liksom den politiska parten, alltså staten, är lite mer, vad ska vi säga, annorlunda än förr? Jag tycker du ställer högst relevanta frågor, Cecilia, verkligen. Och jag tycker att Mattias och Martin förklarade ju väldigt bra hur de agerade i samband med LAS-överenskommelsen. Genom att aktivt förankra det arbetet och det förslag som kom att ligga på bordet bland flera partier än bara då. Jag var ju också involverad från Liberalernas sida i januariavtalet. Och att förankra det bland flera partier så att det här skulle bära sig långsiktigt. Och det är ju den dansen som måste ske hela tiden, och den ska vara ganska långsam. Lite fram, lite tillbaka, lite höger, lite vänster. Precis som Roger pratade om den här dansen, att det är väldigt viktigt. Men för långsiktigheten så krävs det en bredare förankring. Att säga att det inte handlar om resurser. Det blir ju, jag menar, det är ju självklart, vi har inte oändliga resurser. Det måste allt göras prioriteringar. Och självklart, och det var ju därför vi bland annat från Liberalernas sida, och som även andra partier i nuvarande regeringen står bakom det här. Därför man ser det som en investering i framtiden vad det gäller livslångt lärande och utbildning. Men det är väl klart att vad som helst ska inte staten stå för. Och därför tycker jag om det här, att det sker också. Det tar sin tid, och det finns fördelar med det, att det tar sin tid. Det kan ju vara frustrerande när man själv sitter och förhandlar och gör saker. Men för långsiktigheten så är det bra att det tar tid och att så många som möjligt kommer ombord. Och då också ser att prioriteringar görs rätt även vad det gäller skattebetalarnas pengar. Men en fråga då till dig som var med och förhandlade januariavtalet. Såg ni redan där hösten 2018, vintern 2019, att här har vi punkten 14 och punkten 20 om omställning respektive LAS? Det kan vi göra något tillsammans med parterna om. Jag menar, det var klart att det var ärligt att det var det viktigaste för både oss och Centerpartiet var ju framförallt att puffa på LAS-frågan. Sen så hade vi också sett och blivit uppvaktade av många vad det gäller just kompetensutvecklingen och vikten för Sverige och det livslånga lärandet. Säg Volvo, det är ett klassiskt exempel, eller hur? Bensin- och dieselmotorerna som ska ersättas som ska elektrifieras. Det är helt ny teknik och dessa ingenjörer behöver omskolning. Ett klassiskt bra exempel, och det här är ju många partier inklusive mitt eget som har sett att vi behöver ha den här typen av förändringar av utbildningssystemet. Så att vi kunde ju se det hand i hand, absolut, men jag ska inte säga sticka under stolen med att det var LAS som var det viktiga för oss och för Centerpartiet. Mm, men det växte fram organiskt då, låter det som. Exakt. Mm. Om vi tar nu förslagen som Roger är inne på här, som alltså etableringsjobb skulle kunna utvidgas till den här målgruppen arbetslösa med funktionsnedsättning. Det var en sak, som var det utbildningssystemet, antagligen väldigt viktigt för dig som liberal. Och det tredje var företagshälsovården, då, bland annat större ansvar för den. Skulle man kunna ha så, ja, någon typ av trepartsuppgörelser om det också? Jag tror att det är klokt, som jag lite var inne på, att det är bra att det går lite långsamt, det är bra vissa saker. Och just nu så är vi fullt upp med att hantera den överenskommelse som har slutits, som handlar om omställningspaketet. Att se till att det fungerar, och både Martin och Mattias var ju inne på den komplexitet det innebär att få det här utbildningssystemet att fungera. Fler korta kurser. Mattias nämnde just att utbildningssystemet är konservativt, och det vågar jag nog också understryka att det är. Vi behöver ha helt nya sätt att tänka vad det gäller kurser, och framförallt så handlar ju det om högskolan och universiteten, som är vana vid att tänka att det kommer in en 20-åring som sen går man klar sin utbildning på 3-4 år och sen är det klart. Här behövs det utbildningar på universitets- och högskolenivå på några månader eller ett år och så vidare. Så det där är en gigantisk sak som Mattias uttryckte, som vi bara i början är. Så det
det är viktigt. Vad det gäller etableringsjobben är ju samma sak. De har ju precis kommit på plats. Tre arbetsmarknadsministrar har på med det här. Johan Persson var den personen nu som vi fick det i hand med de sista sakerna. Men det har varit både Ylva Johansson och Eva Nordmark som har gjort ett stort jobb innan tillsammans med parterna. Nu längtar jag bara efter att få se den första etableringsjobbaren som de facto anställs. Och innan vi har det på plats så tror jag att vi kan vänta lite. Men med detta sagt, som du var inne på, Cecilia, gruppen för personer med funktionsnedsättningar som medför nedsatt arbetsförmåga är en otroligt stor och viktig grupp. Oavsett konjunktur så har de svårt att komma in på arbetsmarknaden. Och här behöver vi alla gemensamt göra saker. Huruvida det just är via etableringsjobben vågar jag inte svara på just nu. Jag tror det är bra att se till att de kommer på rull. Och sen kan vi se hur man kan utveckla dem. Tobias, vad säger du? Nej, men jag tycker det är väldigt bra exempel som själv en del av dem också brukar lyfta upp. Tänk på företagshälsovården, tror jag är bra. Du lyfter flera aspekter kring det, Roger, kring parterna. Jag tror också precis du är ute efter en företagshälsovård värd namnet, som också har möjlighet att titta på stora företag och kommuner. Vilka delar av vårt företag har vi höga sjukskrivningstal? Vad beror det på? Vad kan du göra för att minska sjukskrivningstalen? Å andra sidan, vilka delar av vårt företag eller i vår kommun har vi låga sjukskrivningstal? Vad gör de då som gör rätt saker som kan sprida för det vidare? Det tycker jag är väldigt intressant. Utbildningssystemen, absolut. Här behöver vi göra saker här och nu. Jag var ju själv när jag var på kommunal, men jag tog fram äldreomsorgslyftet. Alltså den dåvarande regeringen gav pengarna, ramarna för det, för att kunna utbilda människor till utbildade undersköterskor på arbetstid, få lön för detta, sen komma tillbaka till en arbetsplats, få ett heltidsanställning, en tillsvidareanställning. Alltså om du vet att du investerar av din tid att du utbildar till den typen av yrken, undersköterskor och annat, och få en tillsvidareanställning, så skulle många göra det, tror jag. Så att hitta fler sådana där system, det tror jag verkligen man ska kunna göra. Människor med funktionsnedsättning tycker jag också är intressant. Om det ska vara etableringsjobbsmodellen rätt av, det kan man ju fundera på. Men att parterna kan göra större ansvar i detta tror jag är rätt och riktigt. Det tittas just nu på Samhalls viktiga funktion. Det tycker jag är bra att man tittar på det. Det kommer inte att räcka, så jag tycker det är ett bra förslag. Sen finns det ju en massa andra saker. Vi utreder ju nu en partsgemensam A-kassa. Mycket intressant, och tror jag, utan att säga vad det där landar i, tycker jag väldigt bra att man gör det. Vi har problem med pensionerna i vårt land, alltså vi måste jobba längre, så är det, mer och längre för att pensionssystemet ska klara sig, och för att vi behöver arbetskraften, men många grupper klarar inte det, för man tvingas gå i pension mycket tidigare. Kan parterna göra mer där också, så att vi på det sättet, då får vi i politiken ett mer hållbart pensionssystem när parterna kan ta större ansvar i det här. Ja, ni hörde, det finns massor med saker, tror jag. Att det får till människor som är sjukskrivna dag tillbaka på arbetsplatsen. Nu får man samsyn med sjukförsäkringen. You name it. Men nu ska jag inte vara elak och säga att regeringen är nöjd och inte har tid att göra det här. Men gör ni, säger jag. För jag tror, oavsett om man sitter i regering och opposition, om parterna kommer till oss. Nu säger jag inte jag i förhand, för det har Magdalena sagt att jag inte får säga. Men om parterna kommer till oss och så att nu vill vi hitta en det här kan vara en lösning på ett stort samhällsproblem som också gör det bättre för staten, för politiken. Kommer ni till oss? De kan ju komma. Då är det ganska svårt att säga nej. Jag vill bara göra mer skicket, så att ni behöver inte heller vänta. Ni kan också ta initiativ. Sen de kan ju även gå direkt till regeringen. Ja, men de hade ju inte tid, men vi har tid. Nej, jag skojar bara. Hon protesterar. Jag ska inte vara taskig nu, för jag vet att jag är världens läge. Men jag är en ödmjuk människa, så att jag gör inte. Jag ska bara säga att en av mina stora arbetsuppgifter just nu som partisekreterare är ju att lämna samhällsanalysen och självkritiken och blicka framåt, håller på att politikutveckla. Så ta fram massor av förslag nu till vår socialdemokratiska kongress nästa år. Och det är den politik som vi går till val på. Så att jag har redan, kan säga, snott ett par jäkligt bra idéer härifrån. Men skicka med till mig också, för det här är riktigt bra grejer, tycker jag. Just det, det är 17 arbetsgrupper eller någonting som har... Det är bara 11 plus 3. 14 blir det, va? 14, ja. Jag lite har ju lärt mig på E-linjen. Hörrni, tack för en fantastisk diskussion. Ni ska stanna kvar. Jag skulle också vilja få upp nu Roger. Om du kan hoppa in vid borden. Och ska vi se Martin och Mattias. Får gärna ansluta också.
Jag vet att Mattias är ute kort. Han har telefon, han håller på med att lösa någon förhandlingsfråga kanske. Ja, men precis. Han kanske föregriper allt det här. Kommer tillbaka och har hittat på något helt. Han kommer i alla fall strax. Nu vill jag förstås höra, Roger, din kommentar. Och sen får ni i publiken vifta så jag ser det. Så får ni ställa frågor till folk här. Nej, men jag tycker det alla har sagt har varit oerhört värdefullt. Och det är så roligt med den här beskrivningen också som Martin och Mattias ger, att det kanske var svårare att förankra det internt än mellan parterna. Flytta lite hit tror jag, så man ser Sofia så att hon fortfarande... Sorry Sofia, hej. Du ser inte mig. Jag kan säga att det var likadant i regeringsförhandlingarna. Vi hade svårare att få ihop det med Centern och Liberalerna och Finansdepartementet stundtals än i samtalen med parterna. Så det var ju förhandlingar som pågick åt alla håll. Och Eva, som sitter också, var ju i högsta grad involverad var ju hela tiden. Och det var ju också så att det här var ju inte klart. Det fanns ju ingen färdig ritning på det. Det skulle hämtas hem. Det kunde vara så att vi trodde vi var klara. Det skulle skickas ut, delas dagen efter. Så kunde Martin eller Mattias ringa 11:00 på kvällen. Säga, jag kan inte sälja in det här. Det här måste ändras. Ja, det var bara att kalla in medarbetarna 8:00 på morgonen och börja ta fram ett nytt lagförslag med ny skrivning och så testa det. Så det fanns inte någon färdig ritning, men det fanns en oerhört stark gemensam vilja. Men också, det var också så att för att det skulle funka så hade vi också en gemensam ambition att surra de andra partierna vid masten. Så vi hade också gemensamma möten med alla övriga riksdagspartier. För att göra det tydligt att det här är ingen fluga som går att rycka i. Utan det här är ett paket där allt måste finnas på plats. Ni kan inte bara dra bort en grej för då faller hela bygget. Och pengarna måste vara kvar. Och det tror jag har varit väldigt viktigt också för den kontinuitet som är nödvändig. För det måste vara långsiktigt hållbara lösningar, annars funkar inte systemet. Alltså en lojalitet till processen bland de som deltar. Ja, precis. Hämt, pizza, inget är klart förrän det är klart. Inget är klart förrän det är klart. Nej. Hörrni, shoot, ni är så många som kan så mycket här. Varsågod, du ska få en mikrofon som den ligger här. Skicka bakom. Presentera dig gärna och ställ en fråga. Ja, hej, jag heter Hans Jeppsson. Jag har bakgrund som handelskammardirektör, moderat statssekreterare, men jobbat de senaste åren med arbetslivskriminalitet. Det finns ju ett stor vit, eller man ska kalla svart fläck i den här partstrukturen. Och det är ju att det fungerar ju överhuvudtaget inte när vi talar om den utländska arbetskraften. Där struntar man i, man skriver under avtal men struntar i dem. Och under senare, både förra regeringen och nuvarande regeringen har gjort åtgärder mot arbetslivskriminalitet. Men när det gäller lönesättningen så är det ju bara parterna som kan göra det. Och då, det här får ju konsekvenser. Jag kommer just från SNS. Jag har presenterat en rapport till produktivitetskommissionen om vilka effekter det här får för produktivitet och samhällsekonomi. Och det, jag räknade väldigt översiktligt att minst 500 000 löntagare arbetar i företag som är konkurrensutsatta i branscher där det finns stort inslag av arbetslivskriminalitet i form av utländsk arbetskraft som så att säga konkurrerar ut företag som följer de avtal de skrivit under. Och det andra är då också att det här är ju ett jättestort hinder mot integrationen. För om jag kan anställa en illegal usbek för 50 kronor i timmen så är intresset att ta in någon från utanförskapsområdena och lära upp honom eller henne till ett städjobb eller till någonting enkelt byggjobb blir ju väldigt liten. Så det här ligger ju som en kvarnsten kring oss. Och vad tänker parterna göra? Det är delvis kanske lite vid sidan om ämnet, men vi gör så här att vi sparar den och sen så plockar vi upp några så kan ni ta dem när ni vill. Kalle Melin från Futurion. Ja, jag har en fråga. Jag tyckte Mattias hade en bra poäng där kring det som hände på
70-talet när kanske LO gick för långt i vad man lämnade lojaliteten mot modellen för att liksom utnyttja politiska vindar. Och att han kanske sa att SAF kanske då backade ur, kanske lite för långt och lite för surt. Det jag tänker på däremot är lite grann om, jag läste med att Dagens Industri idag liksom kopplat till Tesla-affären, om det fortfarande inom delar av näringslivssfären finns liksom att man argumenterar emot modellen. Alltså modellen bygger ju på att båda sidor argumenterar för den. Och det är, läser jag Economist och Financial Times, de hyllar ju den svenska modellen kopplat till Tesla-konflikten. Men om jag till exempel läser, och sen kan man ju ha naturligtvis synpunkter på liksom sympatiåtgärder och sånt, men jag uppfattar att det finns en del röster på kanske, vad ska man säga, näringslivsvänliga ledarsidor som kritiserar modellen. Så det jag undrar då, en fråga till dig Mattias, är ni tillräckligt bra på att övertyga så att säga de som borde lyssna på er om förträffligheten med den här modellen och att alternativet kanske inte är nattväktarstat utan snarare att då kommer politiken att behöva göra en massa saker som idag löses av parterna. Då Mattias, får du börja med Kalles fråga då, så kan vi ta arbetslivskriminaliteten sen. Nej. Vi är inte tillräckligt bra. Och det är inga konstigheter med det. Man är aldrig tillräckligt bra, men vi är långt ifrån tillräckligt bra, så vi har ett jobb att göra. Det har för övrigt facken också. Och det är ju därför att vi långsamt beträder en gammal stig, men den är lite läskig. Det har varit precis som Martin sa, det har varit skönt att sitta lite vid sidan om, skriva vad man tycker och tänker utan att kompromissa och sen säga nej. Det har varit bekvämt. Det är mycket jobbigare att gå på den här stigen. Men vi kämpar på. Och sen är det ju helt, det är bra med en fri debatt. Men precis som du pekar på så försöker vi få en plus minus, vad blir bäst som helhet, hur tar vi det långa steget. Sen kan jag tycka ibland att det här begreppet, den svenska modellen, det, liksom, det används för mycket. Allting blir liksom någonstans, om vi gör så, då bara försvinner den. Gör vi så, bara försvinner den. Gör vi så bara försvinner den. Hur skör kan den vara? Alltså så enkelt är det inte. Man kan ha starka uppfattningar om konflikter. Det är därför det är en konflikt. Och det är legitimt och bra tycker jag. Men Svenskt Näringsliv har inte gett uttryck, och det har inte heller facken sagt vad jag vet, för någon systemavvikande uppfattning. Sen tycker vi att den här konflikten är plågsam och jobbig, men jag tror inte att facken tycker att den är särskilt kul heller. Nej, och det är ju samma i politiken tycker jag generellt. Jag noterar tre riksdagsledamöter som ska vara lite på vill och vägarna, men det är allt av alla ledamöter tycker jag i Sveriges riksdag, och de har väl egna partisekreterare som får dra dem i örat, och jag hoppas de har gjort. För det viktiga är att vi värnar den här, alltså den här konflikten måste lösas, för det här, den bygger ju som sagt på frivillighet. Sen är ju då konfliktvapnet det yttersta och blockadvapnet de yttersta man kan ta till, va? Men vi har ju historiskt och jämfört med andra länder extremt få konfliktdagar, och så ska det ju förbli i vårt land. Så att jag tycker man gör bra, jag tycker Svenskt Näringsliv också stå upp för det bra. Sen så är det klart att det finns också företag som inte är medlemmar i Svenskt Näringsliv, precis som det finns på arbetsplatser personer som inte är medlemmar i facket. Men i en drömvärld ska ju alla vara det, men det bygger ju återigen på frivillighet, och så ska det ju vara. Men det står för utmaningar. Det här är ju en sån sak, att hålla upp organisationsgraden. Jag tycker arbetslivskriminaliteten också en annan utmaning, precis som du tycker du beskriver det där. Hur ska man hålla på att bli medlem, gå in i företag med kollektivavtal eller gå in i facken och så här. Så finns det ett gäng som inte följer spelreglerna. Det kan vara ren arbetslivskriminalitet, eller man faktiskt Tesla nu då vägrar att teckna kollektivavtal som vi ska göra i vårt land för att inte politiken ska behöva ha lagstiftning och så. Så att just arbetslivskriminaliteten, och här pratar vi också stora pengar, på pengafrågan som vi är inne på, här måste vi ta krafttag. Men det tror jag ändå ens, jag har ingen evidens för detta, men jag tror att det inte är så många företag som just har kollektivavtal med en arbetsgivarorganisation, med Svenskt Näringsliv, och de har medlemmar i facket. Där det är klart att har man inte det, då är det risken större för att man ägnar sig åt kriminalitet. Så det är ju ett bra första steg. Sen ska inte vi ha lagstiftningen att det ska vara kollektivavtal, men kan vi på något sätt också från politikens sida underlätta för parterna att teckna kollektivavtal? Självklart är vi villiga att göra det. Men det är en stor och bred fråga. Martin? Nej, men jag kan bara haka på och säga liksom att det är ju kanske när det blir strålkastarljus på en fråga som också många börjar sätta sig in i den. Och det är väl något positivt.
med Tesla-konflikten, i vårt fall med Klarna, att det går upp för många anställda hur viktigt det är med kollektivavtal, att det är den modellen vi har och vad det betyder för mig på arbetsplatsen. Många är ju liksom, när vi har en stark modell som Mattias sa tidigare, man tar det för givet, då är man liksom lyckligt ovetande om hur det är för de som jobbar på företag där arbetsgivaren och ledningen skiter i det. Och det är ju typiskt sett då företag utan kollektivavtal. Det finns jättemycket statistik på hur mycket tvister som genereras på företag utan kollektivavtal jämfört med de som har. Det är liksom enorma skillnader. Och det är ju lite på samma tema, liksom den yttersta, och det kan ju handla liksom om legitima tvister, och sen den kriminalitetsaspekten, det är ju liksom ytterligheten på den skalan. Men det är ju, för jag skulle säga att det är företag utan kollektivavtal där det förekommer arbetslivskriminalitet i störst utsträckning. Det är min uppfattning. Det förekommer säkert mer. Men apropå den frågan så kan man ju säga att ett sätt också att strunta i regler, det är ju att strunta i arbetsmiljöreglerna. Och den är vi på i den här diskussionen som Mattias berättade. Att det är också ett sätt att skaffa sig oschyssta konkurrensfördelar. Att skita i arbetsmiljöregler som är till för att skydda de anställda. Att överträda arbetstidsregler i stor omfattning. Den typen av saker är också oschysst konkurrens. Och där har vi en jätteviktig uppgift att ta de företaget i örat. Som på Apotea till exempel, där vi nu har tagit ett ärende till Arbetsdomstolen. Liksom. Man får inte bete sig på det sättet. Det är inte okej. Liksom. Och där måste man också liksom använda de vapen som finns med att driva tvister. Ha medlemmarna stöd för det, att de vågar göra det, att vi backar upp det. Och så. Det är också en jätteviktig sak som många är ganska ovetande om. Men som kanske, när det uppmärksammas, blir känt för fler, och det är bra. Mm, det var ett fruktansvärt år förra året för arbetsplatsolyckorna som ökade, och den förfärliga olyckan med fem döda i december, tror jag, eller slutet av november. Mattias? Avslutar med Tesla-konflikten då, så att säga. Jag tycker det är helt rimligt och legitimt att näringslivet också uttrycker starkt företag som är medlemmar hos oss och som har kollektivavtal och som nu drabbas av konflikten, att det är plågsamt och jobbigt. Det är ju fullständigt självklart, tycker jag. Det är bara tänk själv. Hur ska vi förklara för dem att, ja, det kan ju till och med vara en konkurrent till Tesla som vill att Tesla ska ha kollektivavtal. De vill ju att de ska konkurrera på samma villkor, och nu ska de drabbas. Att det finns en dynamik i det här, att det är någonting som vi behöver säga, och att medlemmarna det tycker jag är helt rimligt. Men det har ju inte med, alltså det är två olika saker. Man måste klara av båda tankarna samtidigt. När det gäller arbetslivskriminalitet så är det ett samlingsbegrepp för väldigt, väldigt mycket. Och det är tyvärr ett allt mer växande samhällsproblem som jag inte tycker vi eller statsmakten har satt liksom tillräckligt mycket ljus på. Vare sig sittande regering, förra regeringen och regeringarna innan det. Med glädje kan konstatera att förra regeringen och den här regeringen tar tag i frågan mer. Den här regeringen nu har ju tagit väldigt många steg för att bekämpa brottslighet, vilket är väldigt bra. För det här är brottslighet, arbetslivskriminalitet. Det är liksom det handlar om. Det är inget annat. Och ja, det mesta finns utanför kollektivavtalsvärlden. Det ligger ju som sakens natur. Det förringar inte att vi liksom har det hos oss. Det är problematiskt som fackets medlemmar typiskt sett jobbar på kollektivavtalsarbetsplatser. Och där, alltså insynen. Men det börjar och slutar med att det här är inte för att liksom parterna ska frånträda ansvar. Men det börjar och slutar med att myndigheterna i Sverige måste slå ner på kriminaliteten. Förstå den organiserade kriminaliteten i det här och hur oerhört samhällsomstörtande och farligt det är. Här är Sverige inte riktigt up to speed, som det heter på svenska nu för tiden. Tänk efter, för det här är livsfarligt. Alltså, vi tycker alla det här är jobbigt, alla har sin egen anekdot. Men om 10 år, om vi inte gör någonting, då är vi riktigt, riktigt illa ute. Sofia, vad säger du som sitter på departementet? Nej, många viktiga saker som har sagts, inte minst det som Mattias var inne på just nu om kriminalitet generellt och då även kopplat till arbetslivskriminalitet såklart. Och det är lite som samma sak som att det är kriminalitet. Det är först och främst det handlar om, oavsett om det sker på arbetsplatser, eller det är precis samma sak som till exempel att när det är misshandel i skolan, då ska det polisanmälas. Det är inte någon sorts litet pojksträck eller liknande, utan kalla saker för vad de är. Och de rättsvårdande myndigheterna ska in. Det här är ett oerhört stort problem. Och det är ju arbetskraftsinvandringen. Där har vi ju lite olika syn, inklusive till viss del i den regeringen som jag företräder också.
med samarbetspartiet. Men det är ju onekligen så att vi behöver göra någonting kring arbetskraftsinvandringen. För att få bort det värsta som gör att människor utnyttjas här i Sverige. För det ska vi verkligen inte ha. Det är oacceptabelt. Men den här aspekten av arbetslivskriminaliteten också, att det faktiskt kan underminera grunden för också parternas nästan existens, är ju en speciell grej som hänger ihop med just den typen av kriminalitet. Jo, onekligen, och dessutom det som Martin tror jag var inne på om den oschysta konkurrensen. Så att det har ju, alltså kriminaliteten i sig har ju fler verkningar. Arbetslivskriminaliteten spelar roll i flera aspekter, men grunden är att det är kriminalitet, men det är helt rätt. Det ger osunda konkurrensregler, det påverkar parterna, det finns väldigt mycket, och inte minst de enskilda, så att det finns många viktiga aspekter på arbetslivskriminalitet. Och regeringen gör en del. Det ligger på Paulina Brandberg som ansvarig för dessa frågor. Och vi fortsätter det arbete som startades av förra regeringen och ökar på det och försöker göra så mycket som möjligt kring detta. Mm. Någonting mer här ute? Varsågod, ska få en mikrofon. Tack. Anna Nellberg Dennis, Polisförbundet. Jag jobbar bland annat med internationella frågor. Jag vet inte, den kanske inte riktigt är hemma, men jag tänkte höra er syn på, alltså, hur mycket påverkar EUs olika direktiv den svenska modellen? Alltså, när behöver vi börja oroa oss? Jobbat en del i EU. Jag tycker så här, den svenska modellen verkar vara orimligt svår att förklara för andra än i nordiska länder. I Sweden, we have a system, liksom, och så är det ingen som förstår att det är liksom det bästa som finns. Hur skulle ni säga, liksom, när behöver jag börja oroa mig? Förstår ni? Ni fattar frågan. Ja. Vem vill börja? Vi skulle börja oroa oss när vi skrev på. Inte liksom för EU, för EU har gett Sverige jättemycket och i grunden superbra. Och vi ska fortsätta vara kvar och det kommer utveckla oss som land. Och, så att man måste se den storheten. Men tar vi bara arbetsmarknaden så borde vi redan när vi skriver på inse att vi har en helt annan modell. Det är bara Danmark, Finland och någon del Norge som liknar oss. I övrigt är det liksom totalt annorlunda. Och då ska man ju naturligtvis oroa sig. Om vi kliver in i en sån klubb, hur liksom funkar det? Hur synkar det? Och där valde ju Sverige att säga att det var Systembolaget och snuset som var viktigast. Ja, nu gjorde vi så och då blev det som det blev. Sen har vi haft en respit. Sen så tänkte vi, det här verkar inget bra, så vi tar och har en egen konferens och väcker EU den här frågan. Så gjorde vi det. Och då vaknade ju EU. För det är klart, från politiskt perspektiv är det sociala området, arbetsmarknaden, ett jätteviktigt område. I princip alla som röstar jobbar ju. Och det är klart, de flesta andra länder har bara lagstiftning som vapen och de har svårt att lösa sina egna frågor hemma. Så då skickar de det till Bryssel. Och det är där vi är nu. Det är därför vi ser att Bryssel kommer med allt fler liksom, direktiv, idéer att lösa saker. Det kommer därför det finns legitima frågor att lösa i olika länder. De är oftast lösta redan här. Men det verktyget de har är lagstiftning. Och direktiv går inte att säga så här, det här gäller alla utom Sverige. Och där har vi ett problem. Vi jobbar ju nu jättemycket för att liksom hitta en konstruktiv väg där Sverige kan vinna acceptans. Nu har vi varit ner och förklarat modellen. Den är i grunden ganska lätt att förklara. Inte för att gå i polemik så, men liksom, ni använder lagstiftning, vi använder kollektivavtal. De fattar det, men de fattar det ju inte riktigt. För de går ju till, som man själv gör, till sig själv. Så tänker de, men det skulle ju vara omöjligt i vårt land. Ja, och vi har jobbat med sedan 38. Så det är klart, de kan inte bara hoppa på det. Det funkar inte så. Jag är helt övertygad om vi kommer lösa det här. Men det kommer kräva ett jättestarkt samarbete med staten, politiken. Och det är inte bara regeringen, utan måste riksdagen med, eftersom EU-politiken bestäms väldigt mycket så. Och parterna. Och det här är ju supermånga nivåer av problem. Facket är ju splittrat. Det finns olika avdelningar inom facket som tycker olika. Det finns olika avdelningar inom Svenskt Näringsliv som tycker olika. Alltså, det är en väldigt svår fråga, men jag är helt övertygad om att vi kommer hantera den och hamna i en liksom värld där liksom EU accepterar vårt system och vi kan leva vidare. Men vi kommer behöva anpassa oss. Vi kan inte tro att vi kan köra det exakt som det. Det går inte. Tror ni från politiken det också? Ja, nej men alltså, det är lite... Jag började engagera mig fackligt. Det var 28 år, så fick man åka på sina första internationella kongresser. Det var den stora frågan. Det finns ett hot mot vår svenska modell och vår kollektivavtal. Nu måste vi verkligen kämpa.
det är fortfarande den fighten vi tar. Jag tror det, någonting, det ligger någonting du säger att den är så svår att förklara, för den är så unik. Den är ju det. Vi, jag tycker att vi är bäst i Sverige mellan Nordens länder som har den här kollektivavtalen. Så säger, men vi, för oss reglerar, det står inte i Sverige att du ska ha lön när du jobbar. Eller bara ska ha lön. Det regleras kollektivavtalet. Ja, men jättebra. Men det, vi får ju ha en lagstiftning också då, som ändå slår ett golv. Nej, det vill vi inte ha. Varför vill inte ha det? Ni är helt korkade i svenska, va? Det är den bilden jag har fått sätta hela tiden. Nej, det bygger på frivillighet. Vi har föreningar, arbetsgivarföreningar, fackföreningar. Så att den är svårt att förklara. Nu har ni ju tagit och gjort ett bra jobb och vi får kämpa vidare. Men där kommer vi landa hela tiden. Och det gäller att hålla i. Det gäller att hålla i att de länder som vill ha lagstiftning. De ska ha det, men vi som inte vill ha det utan eller vill ha ett avtal ska också kunna ha det. Men den här fakten har vi inte haft sista gången och nu pågår den igen. Så att, men, Sofia, vad säger du då? Men det är ju valet är viktigt så gå och rösta, vill jag också lägga till. Du åker väl med på ministerrådsmötena ibland och säger ja. In Sweden we have a system. Definitely. Och ännu roligare ändå när jag sitter och säger att jag företräder en borgerlig regering och, men att jag vet att LO och VA har precis samma talepunkter och det tror ju inte Europafacken på då när jag säger att jag lovar att jag säger samma sak och tycker samma sak som LO i den här frågan, att vi inte ska ha lagstiftning till exempel på EU-nivå utan vi sköter det här bra på vårt sätt. Men det är en balansgång och Mattias är inne på det, för dessutom så vi kan inte bara sitta och vara sura i ett hörn och tro att bara för att vi löser det här själva, utan vi behöver tillsammans hitta smarta sätt för att i varje förhandling eller så komma ut rätt i det här. Men det är otroligt viktigt. Jag tänkte på det också med den här dansen med de tre parterna, vad är nästa område och så vidare. Vi får ju vara också lite försiktiga därför att vi sitter ju nästan varje vecka i EU och säger just det här, inte lagstifta, lämna det här till parterna, parternas autonomi, låt det vara så, det blir bäst så. Och så samtidigt då kanske vi ska börja hålla på, ja men vi kan ju ge oss in lite här. Kanske lite där och politiken ska ges in. Och vi får vara lite försiktiga. Låta parterna ta ansvar för det som parterna ska ta ansvar för. Och hålla vår gemensamma linje i EU. Men inte sitta och sura. För det tror jag att vi kommer förlora på. Och bara säga nej. Det är ett problem. Inte sitta och sura. Det är väl kanske ett bra slutord, eller vad säger du? Känner du dig nöjd med diskussionen? Jag tycker det var en otroligt bra diskussion. Nej, men jag håller verkligen med Sofia. Jag tror att det kommer att påverka svensk arbetsmarknad. Det kommer att påverka partsmodellen. Men det kommer inte att krossa partsmodellen. Den kommer att överleva. Den har överlevt värre saker än det här. Den är föränderlig. Det är det som har varit styrkan i modellen. Att den kan hantera den här typen av förändringar. Men det är oerhört viktigt, som ni alla varit inne på, att vi från Sverige måste prata med en röst oavsett om vi företräder politiken eller parterna. Tack så mycket allihop.